3206 eller 5214, 5215, det beror på vilken matte du läser. När Said lägger straffkast i basket är sannolikheten att han gör poäng 0,8. I en match lägger Said två straffkast. Så vi har mål. Och sen vi har miss. Vi skriver samma sak där. Och då har vi två där, så har vi mål. Och sen miss. Har vi mål. Har vi miss. Så, sannolikheten att han får mål är 0,8. Och det måste vara miss är 0,2. Och han måste vara jätteduktig. 0,8, 0,2. Okej, och sen svarar vi på frågorna. Här har vi A där. Sannolikheten att det är både rita ett 3D-diagram och bestäm sannolikheten att han gör poäng i båda kasten. Så, mål. Två mål skriver jag här. Mål och mål igen. Så får vi mål och mål. Då pratar vi om den här sannolikheten. Så har vi 0,8 multiplicerar med 0,8 blir det 0,64 eller 64%. Ja, det är ganska stor ändå. B. En annan penna så att det blir bättre. B. Första kastet men inte i andra, så sannolikheten att det är mål och sen miss. Så, mål och sen miss. Så pratar vi om den här. Där har vi 0,8 multiplicerar med 0,2. Då blir det 0,16 eller 16%. Vi tittar på, inte så bra med svart. C. Andra kastet men inte det är första, så miss först och sen mål. Så pratar vi om den här. Så har vi 0,2 och det blir så här 0,8 så har vi 0,16 eller 16% också. Det som är jätteviktigt här är att om ni skriver 0,8 och sen 0,2 till båda, då beskriver ni inte den sannolikheten som din lärare vill att du ska beskriva. Då blir det fel på något sätt. Sannolikheten är detsamma, men beskrivningen är fel. Jag vill bara påpeka det. Det är svaren i B och C och förklara vad du har beräknat. Det ska vara 0,16, addera med 0,16 så får vi 0,32 eller 32%. Vad betyder det? Den här har vi som räknat sannolikheten att det är mål eller miss är 32%. Så det finns två möjligheter, mål eller miss. Och det är 32% är det. Ja. Det är ganska stor att han får, ja, det är ganska stor att han får två mål. Men det är också ganska stor att han får bara en mål. Eller ett poäng.